Noah Sasa klar på en låneavtale for Rosenborg. Mikke, fortell oss, hvordan har det her kommet i stand? Nei, altså for det første så er vi ute på å forsterke laget og truppen, både på kort og lang sikt. Og så dukket det opp en mulighet her med Noah, som vi kjente at vi ikke kunne gå miste om da. Så det er derfor. Hva kan du si om Noah som spiller, hva Rosenborg får her? Nei, vi får liksom en powerkant som er allsidig. Mye power i spillet, kraft, gjennombrudskraft, starta bakrum, skåra mål, jobba hårt. Så det vi får om jag liksom ska ta det överordnade begreppet då. Sen har jag varit ute nu en period. Och det är faktiskt, det är väl det som kan jag säga att vi har gjort, att vi har fått den här möjligheten då. Att vi faktiskt har, tror jag, chansen att få till den här spelare och haft ett gott samarbete nu med övergången med FCK då. Och spelaren och hans rådgivare. Så det är väldigt bra. Vad kan du säga om den här avtalen vi har gjort med FCK? Det är ett lån med en köpoption. Som sagt, det börjar ett lån där ambitionen är väldigt stark att få utlösa den optionen när det är beläget.